Det värsta scenario vore säkert att alla datorer går omkull på en och samma gång, men det är knappast sannolikt. Så det näst värsta vore att huvudservern och elevdatorn går omkull. Här väntar eleven på att provet ska börja. Reservservern väntar också på start. Och provet startas här från huvudservern. Eleven får alltså börja med provet, kan använda LibreOffice, och allt som sparas i LibreOffice så kommer att finnas kvar vid en eventuell problem. Här kommer vi att simulera att huvudservern gick ner. Reservservern inser det omedelbart och uppmanar att reservservern ska startas om. Här hinner eleven skriva några enstaka ord innan felmeddelande, och ifall elevdatorn går ner så kommer dessa några ord att gå förlorade. Reservservern stängs ner normalt och startas upp genast. Och här väljer vi då provlokalens server. I detta värsta scenario har vi också låtsats att en elevdator har också gått omkull. Och denna elevdator behöver startas om, och för att få igång den så behövs en fortsättningskod för eleven. Vi skriver in fortsättningskoden här, och allt kommer att hämtas tillbaka till elevens dator. I detta värsta scenario så det enda som kan lämna bort så det är den text som har hunnit bli skriven under den korta stund efter att huvuddatorn kraschade och till att felmeddelande vidarebefordrades till eleven. Här öppnas samma LibreOffice-dokument som fanns innan. Nu startar vi upp en dator till som ska bli den nya reservservern. Och även till den här behövs igen en kod som vi hittar från huvudservern. Vi skriver in koden i reservservern. Den tar kontakt och den börjar kopiera innehållet från huvudservern.